Välkomna tillbaka till vårt kunskapsseminarium om Stockholms skärgård. Nu kommer vi att prata om livsmiljöerna och vår första talare ut i det här blocket är Joakim Hansen. Joakim är miljöanalytiker vid Stockholms universitets Östersjöcentrum och han har fokus på bottenlevande växter och djur. Joakim är expert på de grunda kustekosystemen och ekosystemfunktionerna och han forskar också på hur de här miljöerna påverkas av mänsklig verksamhet. Han undersöker även vilka åtgärder som kan vara effektiva för att skydda eller återställa de här miljöerna. Och nu kommer Joakim att berätta vad vi vet om känsliga undervattenshabitat i skärgården. Vilka som är de största hoten och om åtgärder för att skydda och restaurera de här miljöerna. Varsågod Joakim. Tack. Expert, det låter så. Men jag har varit med ett tag och gjort en del. Men jag vet inte allt. Absolut inte. Det är så mycket att hålla reda på. Ja, jag blev ombedd att prata här om känsliga habitat. Vad menar vi då med habitat? Olika bottentyper som finns i Stockholms skärgård. På grunt vatten har vi ju liksom miljöer med väldigt mycket undervattensväxter och mycket alger. De här grunda mjukbottnarna som är det som jag kommer fokusera mest på. Lite mer exponerat så har vi ålgräs som växer på sandiga bottnar. Men den största arealen av mjukbotten i skärgårdsmiljön är såklart den här miljön som är så djup att solljuset inte når ner och där har vi ingen växtlighet alls. Ja, det är sedimentbottnar där utan någonting, det är lite djur och så och har vi otur så är det mest bakterier. Så har vi de hårda bottnarna och grunt så har vi ju blåstången såklart och lite andra alger som växer bland den. Lite djupare så har vi röda algerna. Djupare än så har vi kala klippbottnar eller det är blåmusslor där eller havstulpaner som växer på dem. Och, jag tänkte främst fokusera nu på de vegetationsklädda bottnarna och varför är de känsliga då? Och de är känsliga på lite olika sätt kan man säga. Vi har de hårda mjukbottnarna och där växer vegetationen väldigt djupt. Och när vi får övergödning eller grumling på grund av muddring och så når ju inte ljuset så långt ner. Och på så sätt så är som vegetationen växer så himla djupt där så är de känsliga för den här grumlingen och vegetationen kan inte växa lika djupt. Medan i de här riktigt inneslutna grunda miljöerna så når ljuset oftast ända ner till botten även när det blir riktigt grumligt. Vi kanske får en förändring i vegetationen från en viss typ av vegetation till en annan som är lite mer tålig mot den här grumlingen. Men generellt sett så kanske man kan säga att de är, bara för att det är grunt, att det är lite mer tåligt där. Också en väldigt naturligt näringsrik miljö, så många av växterna där är anpassade till höga näringshalter. Å andra sidan så är den här inneslutna miljön som har låg naturlig fysisk störning i form av vågor och så, kan ju vara känslig för sådan typ av fysisk störning som blir när man kör båt där eller när man exploaterar stränderna. Alltså det är mycket finsediment som kan röras upp och de organismer som är där inte anpassade för den typen av störning som vi har i den mer exponerande miljön. Där man hela tiden har vågor och fysisk störning som förekommer. Och där vi har klippbottnar men kanske i någon slags medelexponerad miljö. De bottnarna kan ju vara känsliga för ökad sedimentation som kan bli på grund av övergödning eller stora muddringar. Så det är det de här inslutna vikarna är också, har ju ett begränsat vattenutbyte så vattnet stannar kvar länge och det kan göra dem känsliga. Just det, men och som ni vet då på hårdbotten så när det blir mycket övergödning så ser man de här kläggiga algerna som växer på tången och det blir mindre med tång och sen når tången inte lika djupt. Och även de här grunda vikarna, alltså till slut så blir det ju så mycket klägg både trådformiga alger och mycket planktonalger i vattnet. Att har vi extrem övergödning så slås vegetationen ut där också. Även om det är väldigt grunt. Men till slut så når inte solljuset ner där på de här 3-5 metrarna heller. Och nu tänkte jag mest fokusera på de här grunda havsvikarna. Jag måste begränsa mig lite för vi har ont om tid. Men de är ju väldigt fascinerande och det är de jag håller på att forska mest på. Så vi har de här
liksom inneslutna miljöerna som är naturligt näringsrika. Och eftersom de är inneslutna och solljuset når ner till botten, så får man en uppvärmning av vattnet tidigt på våren. Och så begränsat med vågenergi och så, det gör att vi får en väldigt produktiv miljö. Och väldigt artrik miljö. För om vi har mycket vegetation och alltså olika typer av vegetation, så attraherar det många olika typer av djur som antingen bor där året om eller där tillfälligt. De är viktiga rekryteringsmiljöer för många av kustens fiskar till exempel. Vi har ovanliga arter här och vi har rödlistade arter här. Så det är en hög artrikedom och viktiga bottnar och väldigt produktiva. Och kartorna här, den som är till vänster, där vill jag visa den sammanställning av var fiskarna leker. Och man kan se att det är som ett smalt band med rött i den där, som visar att här är många fiskarter som leker. Och då ser man att det är just i den här typen av miljö. Och nästa bild då, den där kartan, den visar, då är skalan omvänd. Så grönt är hög produktivitet och rött är väldigt låg produktivitet. Det visar liksom hur produktiv miljön är. Så längst in i systemet så är det väldigt produktivt. Och sen om man går lite längre ut så har vi lite mindre produktivt system. Så hög produktivitet och hög artdiversitet är det på de här viktiga bottnarna. De är viktiga barnkammare som jag nämnde. Vi har det här att vattnet värms upp tidigt. Och det är väldigt avgörande för flera av kustens fiskar. De som är varmvattengynnande leker gynnas av varmt vatten. Och det finns vegetation där som jag sa. Och det är framförallt i de riktigt grunda miljöerna. Och som är mycket vågskyddade, som är viktiga för lek och uppväxt av ynglen. Och det är ju väldigt liten yta av hela skärgårdsområdet. Så längst in i skärgården så kanske det finns ganska många sådana vikar. Men när vi går längre ut i skärgården så kanske det är några enskilda vikar som är väldigt viktiga för fiskleken i det området. Och man har visat att ju mer man har av de här rekryteringsområdena, desto större blir bestånden av vuxen fisk, av abborre till exempel. Så absolut viktigast är det här att de är inneslutna miljöer som värms upp tidigt. Men vegetationen är också viktig. Så ju mer vegetation vi har, desto mer yngel blir det i de här områdena. Här är graf som visar sambandet med mängden vegetation och gäddyngel, som är väldigt tydlig, givet då hur varmt det är i vattnet och så. Och sen så sambandet med abborre, som kanske inte är riktigt lika tydligt. Det är en positiv effekt där också, men den planar av vid en viss typ, vid en teknisk grad ungefär 40-60%. Vegetationen är inte bara viktig för fisken, utan vegetationen är också viktig för att binda sedimenten. Så att det inte blir uppgrumling av sedimenten när det blåser mycket eller när man åker förbi med sin båt. Vegetationen konkurrerar även med planktonalger, stannar av vattenrörelser så att partiklar sedimenterar. Och därmed så blir vattnet klarare när det finns mycket vegetation. Och vegetationen är viktig för många olika ekosystemfunktioner. Så jag pratar nu om fiskyngel och grumling. Men de erbjuder även en miljö för små betande kräftdjur som kan beta på de här trådformiga algerna. De konkurrerar med de trådformiga algerna om ljus och näring. Så ju mer bottenvegetation vi har, desto mindre påväxtalger kan vi få givet samma näringsstatus. Och den här figuren visar bara, om man kombinerar alltihopa det här, så kan man se att ju mer bottenvegetation vi har, desto fler ekosystemfunktioner har vi. Och det är såklart viktigt för ekosystemtjänster. Och framförallt när det gäller den här miljön så är det rekreation. Det är visserligen mat, men den fisk som produceras här kanske i första hand är rekreationsvärde i Stockholms skärgård. Så, för att repetera lite.
De grunda havsvikarna är en av kustens mest mer värdefulla miljöer. De är känsliga för påverkan, för de har fin sediment som lätt rörs upp. De har ett lågt vattenutbyte och de har arter som är anpassade för den här typen av miljö. Och kan då påverkas mer av fysisk störning än arter som lever där man hela tiden har mycket vattenrörelser och vågor. Det är flera olika typer av påverkan. Det är övergödning som både kan vara lokal och regional. Alltså den stora övergödningen i Östersjön och sen så lokalt i avrinningsområdet där. Eller intern som en gammal synd som ligger där i botten. Fiske, både lokalt och som fiskas i den här viken. Men regionalt, alltså både hur det är i övriga skärgårdsområdet runt omkring, men sen finns det kopplingar även till utsjön. Fysisk störning i form av strandexploatering av båtar. Klimatförändringar som vi än så länge har lite dålig koll på, men vi börjar se och ska forska mer på hur det samverkar med alla de här andra faktorerna. Och så miljögifter. Och det kan ju då leda till att vi får lägre naturvärden och ekosystemfunktioner som försämras. Så hur ser statusen ut då? Jag gjorde en sammanställning på ett antal vikar längs med kusten för några år sedan. Det gjordes väldigt mycket undersökningar i början på 2000-talet. Och då fick vi fram att ungefär 60% av vikarna hade måttlig eller lägre status. Det vill säga gult, orange och rött. Röda prickar i den här kartan. Och det indikerar att miljön kan vara förändrad på grund av mänskliga aktiviteter. Sen har vi gjort senare punktvisa undersökningar. Och det bekräftar egentligen samma mönster. 50-70% av vikarna har dålig status. Men man kan också se att vi har olika status på väldigt närliggande vikar. Det kan vara en röd punkt och en grön punkt ganska nära varandra. Vilket då indikerar att man kanske har en tydlig lokal påverkan. Så i samma fjärd så kanske det finns olika vikar. Och de kan se olika ut. För de kan ha lokal påverkan just vid den viken. Vi kan också se, om man tänker det Jakob pratar om, det finns en trend till att vi har lite högre status närmare utsjön på de här vikarna. När det gäller hårdbottenvegetation så de miljöövervakningsstationer som finns vid Askö, så det är liksom i den sydligaste änden av Stockholms skärgård kan man säga, till och med lite utanför kanske. De visar ju på hög eller god status. Och trenden för blåstångens djuputbredning, här vill säga tångbältets djuputbredning, alltså inte bara några enstaka planter utan där det är en riktigt bältesbildande tång. Den har faktiskt ökat, det här är från stationen i Sörmlands skärgård utanför Askö. Det här bältet sträcker sig längre och längre ner. Och det kanske är kopplat till bättre siktdjup. Men då vintertid. Vi ser inte samma förändring på sikt på sommartid. Det är för tidigt att säga vad det här beror på. Men det skulle kunna vara så. Och det är lite roligt att ta upp positiva trender också. Inte bara någonting negativt. Så, effekter av övergödning. Jag tänkte bara gå igenom lite kort. Många av er kan redan det här. Men vi repeterar lite. När vi får mycket näring så får vi grumligare vatten. Och det påverkar vattenväxterna negativt. Så grafen på den vänstra sidan visar att ju lägre siktdjup man får, man går vänster i figuren, desto mindre alger har vi. Och här är kumulativ täckningsgrad, det vill säga algerna kan växa i lager på lager på lager. Så det gör att täckningsgraden kan vara mer än 100%. Och vi ser också att vi får en förändring i vilka vattenväxter som finns i grundmiljö med ökad mängd näring. Vi har också effekter av ett fisksamhälle i obalans. Där grafen visar hur mycket såna här trådformiga alger som finns i ett vanligt system där vi har rovfisk. Och sen när man tar bort rovfisken, då får vi mycket mer alger. Och tillsätter man näring så får man också en sån här positiv effekt, en övergödande effekt. Men vi ser att effekten av att ta bort fisk och tillsätta näring är ungefär lika stor. Och händer både och, ja, då får man jättemycket mer såna här trådformiga alger som växer på vegetationen. Båtar har också en effekt. Här har vi jämfört hur mycket vegetation det är i områden som är
väldigt trafikerade jämfört med områden utan trafik. Och jag har jämfört småbåtshamnar mot vikar som inte har några hamnar och ser att det är betydligt lägre vegetation i sådana områden. Så båtar har också en effekt i riktigt grunda miljöer. Och den här effekten motsvarar faktiskt en måttlig övergödning eller liksom ett fisksamhälle i obalans. Men vi ser också att samband, alltså hur många båtar som är på ett ställe har såklart inverkan. Så ju fler båtar desto mindre vegetation. Så, en liten bild från Stockholms län då. Vi har tillsammans med Länsstyrelsen gått igenom alla vikar som finns där, ungefär 470 stycken. Och det finns ganska mycket data faktiskt. När vi gjorde den här sammanställningen 2017 så fanns det data på vegetation i ungefär 31% av områdena. Och ungefär 20% av vikarna så fanns det data på fisk. Och nu finns det såklart lite mer, för vi har samlat in mer sedan dess. När det gäller tång så finns det tyvärr bara sporadiska undersökningar längs med, eller hårdbotten ska jag säga, finns bara sporadiska undersökningar på några stationer. Men vid Askö och sen så uppe vid Singe så har vi långa tidsserier. Vi vet också sedan tidigare att ungefär 47% av strandzonen är exploaterad. Och går vi in och tittar på vikarna så vet vi att ungefär 66% av vikarna har bryggor. 37% är tydligt exploaterade. Och 36% är tydligt muddrade. Och 40% av fiskens uppväxtområden är exploaterade. Och nu tror jag vi ska få höra lite mer om muddringar. Eller hur? Tack så mycket, Joakim. Jag har en liten uppföljande fråga till dig. Det var intressant att höra. Du nämnde att den här fisken som produceras i de grunda vikarna, att den kanske framförallt har ett rekreationsvärde. Mm. Och då tänker jag att du jämför med att den inte har något värde för det kommersiella fisket. Var det så du tänkte, eller? Så som det är just nu, ja. Ja. Mm. Men jag tänker att den måste ju också ha en viktig roll i ekosystemet. I ekosystemet, ja. Det har en reglerande roll. Mm. Så som jag visade i en figur där, om man tar bort rovfisken, vi gjort experiment på precis. Det här, så ser man att den har en reglerande roll i ekosystemet. Just det. Så det får ju stora effekter om man förlorar de här rovfiskarna. Ja. Ja. Toppen. Kommer jag återkomma med mer frågor till dig alldeles ja, vi får strax, diskutera men först mer ska sen. Vi släppa fram Oskar Törnqvist, vår nästa talare. Ska vi se. Oskar, välkommen. Tack. Oskar är statsgeolog vid SGU och doktor i arkeologi med fokus på marin miljö och planering. Oskar arbetar med olika verktyg för att kartlägga havsmiljön för ett antal olika syften, till exempel sjömätning och habitatmodeller. Men också för att kartlägga mänsklig verksamhet och fysisk störning och bidra med kunskapsunderlag för naturvärdeskartering och samhällsplanering. Och idag kommer Oskar att berätta om kartläggning av mänsklig påverkan samt data och metoder för att arbeta med uppföljning och åtgärder för den här grunda havsmiljön i Stockholms skärgård. Så varsågod. Tack. Oskar. Passar utmärkt med en introduktion i ekologin i de gröna kustekosystemen så ska jag försöka rädda upp situationen med lite framtidshopp. Och då är det så att jag tänkte utgå från några större arbeten som Havs- och vattenmyndigheten finansierar som försöker ta kartläggningen av det vi vet är problemen till att forma strategier för restaurering och kompensation så vi kan vända på utvecklingen. Och det är fyra huvudben som man tänkte nämna nu kort som utgår från. Och det första är då en kartläggning för 2017 med en kartläggning av fysisk störning i grunda havsområden. Som ni känner till flera stycken av er kanske. Och det är numera ett löpande undersökningsprogram på Havsmyndigheten som ska köras vart sjätte år. Då. Till det så jobbar vi nu parallellt med att ta fram riskanalyser. Var någonstans har vi viktiga habitatarter som är känsliga och är utsatta för påverkan? Vilken statistik kan vi ta fram på
påverkan, fysisk påverkan då i vattenförekomster per län och kommun för att få en grepp om problematikens magnitud. Men sen då, vilka åtgärder kan man rekommendera för att vända på utvecklingen? Och då är det fokus på restaurering och kompensation, men också på aktiva åtgärder för att ta bort konstruktioner eller på hänsyn och så vidare för att minska framtida påverkan. Allt det här samlas genom ett program som heter Nationell strategi mot fysisk påverkan och för ekologisk kompensation och restaurering. Och det ingår som åtgärdspunkt 29 i åtgärdsplanerna för havsmiljön. Och har löpt under detta år. Ska vara klart nästa år. Den bakomliggande kartläggningen av fysisk störning som vi gjorde för några år sedan, 2017, kan se ut som på kartan. Det är en ganska hög upplösning då vi har samlat både kartläggning av företeelser men också av verksamheter som båttrafik för att kvantifiera den. Och man kan direkt här se det som är rött då är ju stor risk för påverkan, det som är blått är liten risk för påverkan, och det koncentrerar sig till vissa fjärdar och finns gradienter i skärgården och även längs Sveriges kust. Och till det här så har vi det är ett par hundratusen objekt som vi har inventerat via flygbilder, satellitbilder, register, slagningar och så vidare. Men också då utgått från AIS-transponderdata för att fånga båttrafik, muddringar, dumpningar som utförs med mudderverk. Och göra en högupplöst geografisk kartläggning av det. Går man i detalj det här vid Furusund ungefär så kan en sammanvägd bild av risk för påverkan i de här grunda ekosystemen illustreras ungefär så här. Då är det en kombination av att det pågår fartygstrafik i farlederna och att det är pipelines och bryggor och muddringar som sammanvägt då utgör ett hot mot de här grunda känsliga miljöerna som vi har här. Men det finns ju också, förutom en rent ska man säga, allmän GIS-analys över risker, så finns det ju lokal hänsyn som man måste fatta utifrån de lokala förutsättningar som naturmiljön ger mer detalj. Här är en preparerad satellitbild från Gåleområdet innanför Onö, där vi har i som röda punkter ser det fyra stycken muddringar där vi har räknat ut hur långt utsträcker sig då den här plymen av lera och silt som släpps ut när man muddrar. Och det är åtskilliga, ja det är flera kilometer i de här områdena. Och det är någonting som vi måste väga in när det gäller att ge instrument, riktlinjer, best practices och kunskap till lokala myndigheter och så för att kunna bättre både kunna ge tillstånd men också utöva tillsyn. Så till det så har vi jobbat då med den här riskkartläggningen av var pågår problem. Och då är riskkartan en produkt som vi jobbar med. Här är ungefär samma område, det är Muskö i centrum. Om vi på den här kartan lägger vågexponering lite grann, som vi har hört tidigare i de här grunda vågskyddade områdena som har mest vegetation och ofta är mest känsliga ur olika perspektiv. Och här ser vi dem i mörkgrått och mellangrått är ju då det som där är begränsat vattenutbyte och också grunda miljöer oftast då. Och lägger vi till det en karta över, här har jag klassat om jordarskartan så att baserat på risk för resuspension av fina partiklar ifall man gräver i botten, man muddrar eller man gräver i strandbrinken. Och då är det blått, det är egentligen ingen risk. Det är antingen hårdbotten eller klippor eller grov morän. Medan i rött är postglaciala finlerare, så där är väldigt känsligt att hålla på och pilla. Och tittar vi på det som var muddringar i förra bilden, så ser vi, om ni ser de här gröna cirklarna, att de ligger i områden som har postglaciala finlerare också vågskyddat. Och där är en kombination av avrinningsproblematik, båttrafik, muddringar som gör att de här grejerna ligger och rullar och inte ventileras ut egentligen av hydrologiska orsaker. Men det är också lite intressant att
man tittar på ett område som till exempel norr om Nynäshamn, där man har då i Sprickdalarna så har man väldigt mycket leror och så har man otroligt mycket vågskyddade områden som är begränsat vattenutbyte. Där har man, om man kollar, det här är en enkel flygbild som vi kan se att man har, det är konstant problem med mycket silt i vatten eller lerpartiklar i vattenpelaren här, som är en kombination av båttrafik, muddringar, vattenströmmar, avrinning, som säkert också skapar en vicious cycle som påverkar vegetationssamhällena, och därmed liksom, med minskad vegetation får man ökad istället produktion i vattenpelaren av de här algerna då. Sen har vi, när vi har bilden av påverkan och risker, så gör vi då en korsning mot habitat. Här är ett exempel på grundläggande habitat som vi jobbar med, som är egentligen utan biologi, utan det är vågskyddade områden och grunda. Och de i grönt är de som mest känsliga i det här perspektivet, mest vegetation och höga naturvärden och sånt. Där är det här samma område kring Gålö. Om vi lägger på kartläggning av fysisk störning då, eller potentiell, så ser vi att de här ljusgröna områdena och gröna är väldigt proportionellt sett ganska utsatta för de här påverkan. Så här är ett sätt att kunna kvantifiera var någonstans längs kusten och i vilka habitat som vi har löper risk att tappa biodiversitet och så. Tanken är att vi ska kunna följa upp den här fysisk påverkan, risker och habitat och kvantifiera det per vattenförekomst, per län, per kommun, så vi kan se ungefär hur bottnarna mår i olika delar av kusten. Och då kan vi dra statistik på, ja, det vi egentligen är ute efter, det är en miljökvalitetsnorm som säger att så många procent av olika habitat och miljöer får inte, mer än så får inte påverkas. Då kan vi ha koll och följa upp vår, i den här sektorscykeln då, hur det ser ut i våra habitat. Men sen är det också så att det ingår som fjärde ben i den här strategin, så ingår ju då att göra, helt enkelt ge riktlinjer för vilka åtgärder är lämpliga för vilka habitat i vilka miljöer. Så att man kan som lokal myndighet få bra redskap både för övervakning och som passiva åtgärder och aktiva när det gäller tillstånd och så, prövningar. Genom att hålla koll på de olika påverkanstrycken parallellt, så kan vi också se vad är det som driver påverkan i de olika vattenförekomsterna eller delarna av landet eller för olika habitat. Och då vet vi också vilka åtgärder som är lämpliga att sätta in. Här är ett exempel från Östergötlands inre skärgård, där det är muddringar och erosionsrisk från passerande båtar som är den stora drivande faktorn i att påverka bottnarna där. Och det här då samlar vi i leveranser. I grönt här så har vi då existerande leveranser från den här kartläggningen 2017 av fysisk påverkan, som är rapporter, riktlinjer för användning och mycket GIS-data som man kan jobba med. I blått sen kommer de här kartorna över habitat, påverkan, risker, förutsättningar för problem. Men vi ger också ut, eller vi kommer ut, handledningar, åtgärdsförslag och olika fallstudier, så man ser vilka åtgärder som kan passa i vilka områden. Och då statistik för vattenförekomster, kommun, län, så vi kan få en kartläggning av vad problemen faktiskt föreligger. Tack! Tack så mycket, Oskar. Vilket spännande och utförligt material som ni tar fram. Ja. Jag tänker, när vi pratade om övergödning nyss, så framgick det att många av de här källorna är svåra att påverka inom ramen för det här projektet som vi jobbar med. Men när vi pratar om muddring och dumpning av sediment och anläggande av bryggor, så är det exempel på påverkansfaktorer som är väl lämpade att hantera inom ramen för det här projektet. Mm. Så hur ser du att vi skulle kanske kunna använda de här kartorna som du pratar om? Ja, alltså, nu? Det behövs ju en allmän uppstärkning när det gäller tillstånd, tillsyn för det första då. Så att det sker mycket fulmuddringar, och det är mycket som hanteras och dumpas, som man gör landfill och sånt som är
som är svårt att se om man inte gör en riktig liksom, översyn och får en kvantifiering av det. Då ser man bara problemen är någonstans. Mm. Men vi jobbar en hel del med de institutionella ramverken, legalt, vad kan man komma åt? Och det gäller ju, det här forumet är utmärkt, för här kan vi egentligen få ett underifrån perspektiv. Folk som vill bidra, folk som vill ta hänsyn, får vi då de här åtgärdsförslagen och de här fallstudierna, hur utför jag en muddring bäst om den nu ska utföras? Då finns det jättemycket småknep som kan göra att det blir mycket, mycket bättre än vad det vanligtvis blir. Så att vi kommer att försöka samarbeta med det här nätverket under kommande tid då för att implementera det på lokal nivå också. Det låter ju toppen. Ja. Joakim, välkommen tillbaka. Så ska vi se. Jag tror att vi har fått en del frågor från våra åhörare idag. Mm. Jag vill bara passa på, ni som sitter och lyssnar, ställ gärna frågor via Slido. Gå in på webben, knappa in sli.do och använd den här koden som står på samma webbsida som ni ser det här seminariet på. Den är så mycket som 599032. Ja. Tack. Och då ska vi se, vi kan börja med en fråga här. Joakim, du nämnde att vegetationen är viktig för gädda, men är den viktig för andra arter som mört och sarv? Ja, just det. Så den är ju viktig även för, hörs jag bra? Ja. Flera andra arter som är såna här varmvattenlekande vegetationsknutarter. Mm. Just mört och sarv exempelvis. Mm. Ja, det är den. Och det är liknande samband som för gäddan där. Kanske inte riktigt lika tydligt, men... Mm. Nu tog jag gädda och abborre som exempel för det folk är mest intresserade av dem för det mesta. Mm. Just det. Och när man inför sådana här fiskeförbud i skärgården för att skydda gäddan i grunda havsvikar, funkar det? Ja, just det. Ja. Så vi är med och följer upp ett av de projekten som heter Refisk. Mm. Och då är det ju områden som har fredats sedan tidigt 2000-tal, va? Och så. Och så 2017 så gjorde vi en jämförelse. Sådana vikar och så liknande kontrollvikar. Och vi ser en tydlig effekt på gädda. Är det. Och då, det är bara lektidsfredning då. Mm. Så det är bara under våren som det är fredat. Men vi kan inte se någon effekt på resten av ekosystemet. Och antingen så är det så att man behöver kraftfullare åtgärder, kanske helårsfredning, eller så behöver det ta längre tid. Det vet vi inte riktigt. Ja. Så vi jobbar mer med det. Men definitivt att det har haft en effekt på gädda då. Men inte allt det här andra med mindre trådformiga alger och så. Det har vi inte sett något. Kan det vara en tidsaspekt att det behöver pågå under en längre tid eller man behöver mäta under en längre tid för att se sådana effekter? Kanske. Fast sen verkar det som att abborren spelar en central roll. Och det är inte säkert att det här med lektidsfredning är så effektivt för just abborren. Så det kan hända att det är andra åtgärder man måste jobba med också. Okej. Okay. Ja. Eller kan hända. Vi måste jobba med många åtgärder samtidigt. Ja. Så är det. Jag har någon fråga till Oskar här. Ska se om du tar ett steg närmare mikrofonen bara så det hörs bra också. Det finns ju direktiv för miljön och en inarbetad miljöövervakning redan. Berätta lite om hur ni ser att detta kan implementeras i förvaltningen av havet. Ja, nu är det så här att det pågår en översyn av vattendirektivet, havsmiljödirektivet och habitatdirektivet för första då för att integrera dem i kusten. För där kusten har varit liksom bortglömt med de här direktiven lite grann. Man har inte följt upp, man har använt limniska metoder och riktlinjer för att följa upp i kusten och så har inte liksom fångat in det som behövs fångas in. Och sen också inom vattendirektivet så håller man på att ta fram biologiska riktlinjer för yttäckning av habitatbildande arter och så vidare. Det här sammantaget gör att vi kan komma in med den här kunskapen till det här nya sättet att behandla kustzonen då. Så att det är, de som jobbar med det här är med i det här projektet då. Det är ju Norbert Hübner framförallt som håller i det. Men det är någonting nytt, för det är någonting nytt man jämför med miljöbalken och så att vi faktiskt försöker se vad vi vill ha, areella miljökvalitetsnormer då. Men att vi ska jobba ihop med de olika direktiven så att det kan implementeras den vägen. Mm. Och så
Finns det en fråga som jag, du var inne på det, men du kan ju få förtydliga det lite grann. Finns det delar av Stockholms skärgård som är extra känsliga för muddring? Jajamän, det här ser jag tvärsäkert fast jag helt det är en killgissning. Nej, men av allt att döma, vi har tittat på mycket satellitbilder under långtidsserier och flygbilder och det saknas idag rigorös mätning i hög upplösning av de här parametrarna. Men det verkar som så att det är i sprickdalsterrängen med mycket postglaciala finleror. Och i Stockholm är det ju då söder om Gålö kan man säga och norr om Kapellskär. Där är det de här fickorna med väldigt fina sediment. Då börjar man muddra och gräva i strandkanten. Det är också väldigt avsnörda miljöer. Jag tror det här att vi får en vicious cycle av produktion av alger på grund av den här grumlingen i vattenpelaren som gör att vi inte blir av med problematiken. Mm. Och det kan förklara en del av de här gradienterna här. Vet du om det sker muddringar i de här miljöerna? Absolut. Idag? Vi har inventerat 10 000 muddringar då. Det är lite kul, man kollar enligt Helcom-rapporteringen. Så i Finland har man rapporterat in varenda liten muddring. I Sverige kanske är 100 muddringar av 10 000 som är rapporterade. Resten är mörkertal på. Okay. Och då är den lokala myndigheten som har förhoppningsvis koll på. Men det är en jätteproblematik. Men det är vissa områden. Tänker Joakim, har du någon, vill du spela in någonting där? Vad kan det spela för roll för miljön förutom för växtligheten kanske om man muddrar? Har du någon påverkan på fisk, på fiskägg? Stora muddringar kan ha det. Men det ska bli väldigt grumligt och väldigt mycket sedimentation för att det ska ha en effekt på fiskägg och så. Men däremot vegetationen för att det blir grumligare vatten. Mm. Och vi ser ju också de här, när vi är ute så ser vi ju de här små muddringarna som ingen har anmält och så. Och det verkar som, just nu håller vi på att bygga upp mycket. För när vi jobbar i det här nya projektet Levande vikar så ser vi ju att det finns ett stort problem med muddringar. Och att det faktiskt läcker näring från dem också. Och det förvärras säkert, om det är grunt så förvärras det av de här båtåkandet som liksom river upp det här. Jag har en fråga som anknyter till det här. Hur är möjligheten att få enskilda fastighetsägare att överge bryggor och fylla igen muddringar? Om man fyller igen muddringar. Om nu habitat ska restaureras. Är det här ett minfält att gå över? Ja, alltså det är ju väldigt känsligt och vi har haft problem med att länsstyrelser har haft svårt att med tillsyn och tillstånd och sånt och släppt igenom väldigt mycket för att det är politiskt valda många i kommuner på länsstyrelser. Men nu har vi i ryggen har vi ju EUs nya strategi för restaurering. Är det till 2030 som 16% av de fragmenterade habitaten ska återställas? Så nu pågår ju det här och se över regelverk och vad vi kan göra med frivilliga medel som i det här forumet med bra riktlinjer och bara helt enkelt tweaka till metoderna vi har. Men också att titta skarpare på de lagliga medlen att backa grejer. Och det finns ju exempel på till exempel Johnny Berglund som har fyllt i trösklingar i bortmuddrade laguner och så. Så att det är någonting som vi måste implementera för att nå upp till den nya restaureringsstrategin från EU. Mm. Så är det bara. Okay. Bottniska viken är ju det. Men vi kan säkert implementera sånt här också. Men jag tänker, det viktigaste är väl att vi undviker att exploatera de här mest känsliga miljöerna. Och är det riktigt dåligt placerade saker så ska vi kanske ta bort dem. Men sen får vi väl också acceptera, folk måste ju komma ut i skärgården. Mm. Så att vi har nog några områden som, det kommer alltid vara så där. Men de här värsta objekten måste vi kanske göra någonting åt. Och så in framöver ska vi inte. Vi måste ju exploatera mycket mer smart. Mm. Genom att få en nationell översyn också att kunna följa, då kan man acceptera kanske en större belastning i vissa vattenförekomster om man samtidigt har bättre i andra. Så då kan man se nätverket av de blå korridorerna och spridningsvägarna på ett annat sätt än att behandla varje enskilt ärende för sig. Mm. Helhetssynen är viktig. Den har saknats. Det här som ni brukar prata om, att en brygga kanske inte gör så stor skillnad i en vik. Men om alla vill ha en eller två bryggor var per fastighet så kan det få stora effekter för viken som helhet. Mm. Och så lägger vi in det här, all den här kunskapen vi har om var finns de känsliga miljöerna, alla de här kartläggningarna. Vad har vi för bottentyp? Alltså då får vi mycket bättre planeringsunderlag. Det låter värdefullt för det här projektet tycker jag.
Nu ska vi se. Jag har en fråga om som ansluter till det ni har pratat om kanske här. Kan man åtgärda där muddring har skett? Är det kostsamt? Alltså, habitatförluster om man tänker det abiotiska habitat. Man kan ju fylla igen en söndermuddrad tröskel eller en grusbotten för att återställa liksom förutsättningen för samma liv som runt om. Men sen om det blir, och det är lite grann så vi tänker i strategin också, att vi ska jobba med att facilitera förutsättningarna. Sen får ju biologin återetablera sig liksom. Så att det är både hänsynen och åtgärderna. Men hur lång tid det tar, hur svårt det är i praktiken. Det är, man har liksom återplanterat ålgräs med blandad framgång. Men jag vet inte i Östersjön vad det finns för exempel på att man har lyckats med. Nej, vi har inte så mycket kunskap. Och det är så viktigt nu om vi börjar göra saker. Att vi följer upp så vi kan dra lärdom om vad som funkar och inte funkar. Mm. Toppen. Då ska vi ta ytterligare 10 minuters paus. Och vi ses igen 14.50 och då ska vi prata om fisken i skärgården. Så att, ta en liten bensträckare och var tillbaka igen 14.50 för nästa intressanta pass.